Ja, då var det nytt år och dags för fjul igen. Inget gör mig så upphetsad att skapa en fjulstämning som när jag känner doften av motvind och känslan av slaskstänk i byxkanten. Det är något speciellt med att känna fotsulorna kittlas av de stelfrusna grässtråna samt som tårna domnar av en frostig vinterdag som denna. Med öppna ögon och ett öppet sinne kan du alltid hitta ett och annat att bli inspirerad av. För man vet aldrig var man kan finna kärleken. Precis som man inte kan veta var man kommer att hitta en riktig mysig pinne att förgylla vardagen med. Den här skulle verkligen kunna lysa upp min tillvaro. Hej och välkommen till Fjul med Fernst. Jag är Fernst och tillsammans med några kära vänner ska vi skapa glimrande fjulstämning. Men för det så behöver vi ju en studio såklart, och eftersom att det tar lite tid att fixa en studio så har jag ju självklart förberett det sen innan. Så häng med här! Det där är nog mina vänner, ska vi se vilka som kommer? Ja men hej, det är ju Foskar och Femma. Allt bra med er? Reislattes gillar kramar. Ja, det är ju färskt också såklart. Nu ska det bli skoj. Åh, hej och välkomna. Idag ska vi baka semlor. Ja, och till det behöver vi bunken. Visp. Sked. Kniv. Grädde. Hembakade semmelbulle. Mandelmassa. Och florsocker. Ja, ni har börjat utan mig. Ja, så trevligt, så trevligt. Så att det gäller då att nu när vi ska fjulbaka så gäller det att vara modig. Ingen kommer ihåg en fegis. Nej, men så att vi börjar med att ta varsin bulle. Så gäller det att man tar liksom isär den. Och höjer den och bygger på höjden utan gravitation, om ni förstår vad jag menar. Ja, nej, nej, nej. Nej, men så att smaket kommer till sist, som man brukar säga. Ja, men Foskar, du kan ju sätta igång och vispa grädden. Ni vet, fjulstämning, det är ju lite som att vispa grädde faktiskt. Ju mer man håller på, desto fluffigare och mjukare och härligare blir det. Men om man håller på för mycket, då får man smör. Fast det är ju också gott. Det jag försöker säga är egentligen att fjulstämningen kan aldrig bli för mycket. Det blir bara härligare och härligare ju mer man håller på. Nu svamlar jag lite, men ni förstår vad jag menar. När man väl har gröpt ur och bara skalet för oss hämnat så gäller det att grunda med ett riktigt bra klet. Sitter som cement. Så här ska se ut en riktig fjul. Ja, då har vi kommit till slutet av dagens program. Och det viktigaste varje fjul är ju verkligen att man gör allting själv. När man fjulbakar och så. Inga halvfabrikat eller något. Så att så här kan det se ut när man har kämpat en hel dag. Gomspalten applåderar. Ja, hade vi något mer nu för idag? Nej, men vi har ju en liten present till dig som tack för att vi fick vara med och hjälpa till. Ja, men gud vad trevligt. Ja. Nej, men tack! Åh, det var så lite. Nu känner jag mig verkligen som en del i truppen liksom. Jag förstår mig inte riktigt på det här med
second hand. Men det är ju trevligt ändå. Ja. Nej, men kom tillbaka imorgon och se mer av Fjul med Färs.